God morgon. God morgon, god morgon. Sovit gott? Lite ont i ryggen, men efter allt skumpande på gräsfältet går. Men vi har ju lite plöjning att göra färdigt här. Ja. Och så skulle vi göra. Och sen har vi ju även betorna som ska upp. Så att det blir lite challenge idag. Ja, faktiskt. Men, och jag tänkte så här att vi behöver jobba och inte tänka så mycket när vi jobbar. För att vi tänker och sen så tänkte vi och sen så kom vi på att vi tänkte fel. Ja, så vi skiter i att tänka och bara jobba då. Ja, precis. Lite så. Kanske inte så mycket. Men en sak som jag tänkte som kan lösa vårt hörproblem som vi kom på att vi nog behöver, det är att vi har inga kor och tänkte inte skaffa det än. Nej. Så om man plöjer upp, nu när vi faktiskt har två plogar, om vi plöjer upp kohagen och sätter gräs där, då kan vi ta några höbalar av det fältet nästa säsong innan vi skaffar korna. Precis. Och sen får vi lösa höproblemet efterhand sen. Vi kanske kan skaffa något mer fält så småningom, men... Precis. Så jag tänker att om vi börjar med att ploga upp de här två, så... Och sätter på dem och sen så drar vi iväg och tar betorna och sen så får vi utvärdera. Sen, för majsen ska ju slå om när som helst om den inte redan gjort det. Ja men precis, men då gör vi färdigt gräsfältet. Ja, jag kanske kan börja pluga här nere eller någonting, eller vad tror du? Ja det kan du göra. Blir inte lika trångt. Mm. Ja. Ja, men då kör så, vi. Då kör vi, helt enkelt. Yay! Jag kan inte röra mig. Jag står i vägen. Ja. Har jag inte riktigt spelat det här på ett tag, så jag har inte koll på mina kontroller ordentligt, känner jag. Hallå? Den knappen är det i det här spelet. Gud vad det är mörkt. Nu ska vi se, hur kommer man nu in på... Det är inte här nere förresten. Och om jag ska... Här kommer inte emellan heller. Det går bra nu. Vem har parkerat den dumme traktorn där? Ja just det var jag. Oops. Nej, just det. Okej. Okay. Come on, brain. Jag vill ha till den här lilla miniplogen. Vill jag faktiskt ha GPS. För att det är så himla jobbigt annars. Var är jag? Där är jag. Jag tappade den också. Let's go. En kommer sex ner. Gud, vilken... Kan det vara 90 kanske? Ja, nej. Men herregud, vilken liten GPS. Ska vi lägga den lite längre in till kanten kanske? Där. Let's go. The feeling of my
your skin. And the way that our kisses taste sweeter after drinking. And the way that I rage into your love while you breathe me in. Just so you can fill me with you even when I'm not around. Don't forget my love. I'm not the one.
isn't pour your heart out one too many times. It's such a strange game that you play. Oh, you got quite the talent for turning love away. Let me tell you, you make it harder. Sista draget. Det har gått bra ändå tycker jag. Även om det var lite trångt i början med att köra in i staketet. Och ett ställe där nere i hörnan. Under luftballongen. Som jag råkade sänka plogen lite tidigt. Och ploga under staketet. Men det kommer jag korrigera sen tänker jag. Med det magiska verktyget från himlen. Så som han stenplockar där borta. Perfekt. Då ska jag grabba tag i kalkspridaren, tänkte jag. Och båda de här lär behöva kalk. Men jag tänker att hans fält är prio eftersom vi måste plantera där innan midnatt. Så, och... Vi gör faktiskt så här att vi lämnar tillbaka denna, inte pluga på gårdsplanen. Så. Den här är ju lisad. Vi kan lämna tillbaka den här ifrån i alla fall. Nej, man kan inte göra någonting då. Okej, då gör vi det vid menyn. Helt enkelt. Oj. Saving, saving. Den är också, den ska vara. Den tillbaka. Ja. Thank you. Okej. Okay. Tar vi kalken. Ja, och i den har vi lite gödsel. Ja, där står lite kark där också, men nej, så jag behöver inte backa tillbaka, jag kan köra åt det här hållet. Där är lite kark där, men lika bra att köra upp till affären och fylla på denna. Från början. Och GPSen kan jag ju inte stänga av nu. Den är ju bra större jag har annars. Så ser vi till att få kalk på hans, så tror jag att han kommer att plantera efter att jag har kalkat. Om han är smart. Men det tror jag han är. Och jag förresten, jag ska bara kolla. Hur går det med våran majs? Hör och playa, ser det att det växer. Ja, den är inte riktigt klar än. Ja, ursäkta mig. Jag skulle bara kolla en sak, okej? Lite säckar. Vi ska ha... Lime heter det. Köp. If I'm gonna say it like it is, we become identical to them. We've become the strangers we don't know. A dying rose. I'm 40 miles north of where we met. 40 miles south of where we live. It doesn't matter where we try to go. If all the exits are closed,
There's nothing I could say to keep my head above the water. There's nothing I could do if I lose what I lose to. 'Cause I thought you were the home run, lady, the cherry that never bitters like the first taste of heat, the feeling I wanna keep until I'm dead. The candles on the ground, it's everything you wanted us to be, the parts I won't see, the door I always lock, you left it open, too afraid that you would blink and it would close in, and we would lose our vulnerability. You were the if I lose you, I lose too. 'Cause I thought you were the home run, yeah, the cherry that never bitters like the first taste of heat, the feeling I wanna keep until I'm dead. Oh, gud, race against the clock. Klockan är 9, vi fick ner det. Pju, jag var lite stressad på en sekund. Men nu är det viktiga gjort. Nu är i alla fall kornan i marken. Nu ska vi se, nu får vi vara lite duktiga och tvätta och lite sånt innan jag parkerar. Det har inte jag gjort på några dagar. Gick på mig. Ska vi se. Jag kan fylla på lite sånt när vi ändå är här nere. Vi har lite frö där på hyllan också. Undrar om jag kan juxa in där. Och ta i dem. Ah, det är jävla tvek om den kommer att trigga där uppe. Vad tror ni? Testa. Där är någon liten frö som ligger där på hyllan där uppe, men på tredje hyllan. Jag är inte säkert att den når. Nej. Gör inte. Vi behöver plantlådor dem för att få ner dem. Och så ska vi tanka lite. Det var lite stussen jag gjorde det. Ja. Jag har inte varit så duktig på det här tvättandet och städandet. Riktigt. Jag har varit lite olydig. Men det vet inte skiffel om.
så. Bevisen undanröjda. Min traktor... Nej, den är inte så farlig. Det är lite grann här på stenskärmarna. Fotstegen. Så något. Och så tar vi bara backa lite grann så vi får se hur vi kommer åt. Mm. 2 kronor. Det är acceptabelt. Första försöket. I am impressed. Ta-da! Jag tror att han lämnade lite saker här uppe på fältet som jag skulle kunna hämta ner medan han rollar färdigt. För det blir nog inte mer jubb i kväll här. Utan det blir... Precis, här har vi en plåga. Det är vi i naturen och kör. Ska vi se om han har skrapat på plog någonting. Hela 3 kronor. Ja, det är taget. Mm, det blir lite slitage på den. Jäkla stenar alltså. Det där är nog bra. Vi måste sänka den först. Tack. Ja. Thank you.
står han där och tvättar. Jag borde kunna nå här också. Ja, det blev släden också alltså. Titta. Service. Like he read my mind. Han lövandes. Det här hålet var lite... Kom du inte in i den dörren? Nej, det var ordning och trångs. Jag vet inte om jag blev fetare i takten. Vi har suttit hela dagen. Oh, vilken pärs du. Jäklar, jag var nästan lite stressad där en sekund alltså. Jag också, det var lite väl effektivt. Men det var skönt på ja. Något sätt ändå. Alltså, det bara flöt. Inget jiddergärdor, inget tjafs. Bara se till att få det i marken alltså. Ja, och kolla klockan. Ja, exakt. Alltså, jag var ändå sådär, klockan var väl typ strax efter 9 när jag hade fått ner fröna. Det var såhär, pju, det är bra liksom. Ja. Ja, men ja, det var en pärs typ. Men vi klarar det, vilken jävla challenge alltså. We got it, we got it. We got it, woop, woop, woop. Nej, men jag tänker i säng och sen tänker jag väl betorna egentligen. Kofältet kan ju vänta lite grann. Ja, så... det kan vänta, för det kan ju egentligen vänta till, vi, till januari, februari eller något sånt. Där, precis, man kan vi kan ändå inte ta något av det nu liksom. Så att, men vi får se vad vi hinner, men betorna är morgonbete tänker jag. Ja, betorna direkt imorgon så hjälps åt med det. Mm. Ja, men lysande. Ja, då går vi lägga oss. Alltså, natti natti. Oh, natti. 0000, ping!